En chip är ett slag som slås strax utanför green. Du strävar efter att få bollen att landa relativt tidigt och rulla fram mot målet. Du kan använda olika klubbor beroende på hur det ser ut, om du vill att bollen ska gå i en högre båge eller i en lägre båge. Det är alltid att föredra att få bollen att gå lågt med mycket rull om det finns möjlighet till det, det vill säga att gräset och klippningen tillåter det. I chipning använder du av ditt grundläggande grepp. Det är att föredra att greppa ner på klubban, det vill säga hålla längre ner på greppet. Många föredrar att hålla längst ner på själva gummigreppet. Du ska stå smalt mellan fötterna med bollens placering mitt emellan fötterna. Du ska också stå ganska nära bollen. Du lägger lite mer vikt på din främre fot, den som du är närmst green. Du vinklar klubban framåt så att du får en position som kallas för lilla y med klubba och armar. Rörelsen är en klockpendel där du pendlar med axlarna. Du försöker att röra klubban lika långt bakåt som framåt. Storleken på pendeln avgörs över hur mycket kraft du vill ha. Det är exakt samma rörelse som i puttning. Du ska försöka vara stilla med kroppen och bibehålla en lätt viktfördelning på den främre foten under hela slaget. Här ska vi se en bra övning, dels för att se att du får lilla y-positionen. Du gör rörelsen och ska här undvika att klubban träffar kroppen. Om klubban börjar träffa kroppen på detta sätt så är det ett tecken på att handlederna har varit för aktiva i själva rörelsen. Försök hitta en rörelse som du kan upprepa och göra likadant under varje slag. Titta gärna när du gör rörelsen i en spegel för att få en uppfattning om att det är just axlarna som rör sig och att kroppen är ganska passiv. Att ha en bra grundläggande teknik i chipning är viktigt, men det är också viktigt att förstå att bollens läge tvingar oss till beslut om vilka klubbor vi ska använda. Här ska vi se två olika lägen som tydliggör detta. Från läge A så har jag kort sträcka fram till green och sedan en längre sträcka med green där jag kan rulla bollen. Här passar det bra att slå bollen lågt med mycket rull. I läge B har jag en längre sträcka fram till green för att sedan ha en kortare yta att rulla bollen på. Här passar det bättre med att slå bollen lite högre upp i luften så att när bollen landar på green så rullar den mindre. Här ser vi ett exempel när det är att föredra att slå med till exempel en järnsjua där bollen då får en låg bollbana och mycket rull. För en kort sträcka med tjockare gräs och en längre sträcka med green att jobba med. Här ser vi ett exempel när jag har lite mer yta med tjockgräs och lite kortare sträcka att jobba med på green, det vill säga mindre rullyta. Då tvingas jag att använda en mer vinklad klubba för att få en mer båge så att bollen rullar mindre. För att behärska grönt kortnivå i chipning ska du kunna få 4 av 6 bollar att stanna på green när du chippar från 3 till 5 meter utanför green. Träna chipning från olika avstånd med olika klubbor så att du blir bättre och utvecklar din förståelse och tekniska kunskap. Du bör sträva efter i din träning att på sikt kunna chippa in för att kunna putta i bollen på max 2 puttar.